Nu kör vi. Det var sent en kväll, vi hade spelat på en marknad. Trött och frusen stod jag kvar bakom scenen en stund. När jag hörde någon mumla något om saknad. Där i gräset satt en man och en liten hund. Är ni med? Hej du spelman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. När vår Herre släcker livets låga. Och det är dags att lämna denna jord. För vad tar hunden med sig in i himlen? Han är snäll och han har varit en riktig vän. Han är klok och fin och skatten är betalt. För man med nu spelar man, då blir jag glad. Jag svarar lite enkelt som man gör. Du, din hund kommer säkert till himmelen när den dör. Någon ropar, det är dags att åka hem. När jag satt där i bilen tänkte jag på frågan igen. Hej du spelman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. När vår Herre släcker livets låga. Och det är dags att lämna denna jord. För man tar hunden med sig in i himlen. Han är snäll och han har varit en riktig vän. Han är klok och fin och skatten är betalt. För man är nu spelar man, då blir jag glad. Jag tänkte, Kristoffer, vi puttrar lite här så ska vi se lite hur stämningen är ute hos er, okej? Okay? För honom var frågan så viktig att han förtjänade ett ärligt svar. Men vem kan svara riktigt på om hundar som dör får på jorden stanna kvar? Kom igen, Skansen! Hej du spelman, kan du svara på min fråga?